Ja, men hur är känslan när du har landat i VM-staden London? Jo, men det känns jättebra. Jag ser verkligen fram emot att gå in och tävla och jag känner mig väl förberedd och ser verkligen fram emot det. Med tanke på hur sommaren har sett ut och du är uppe och sniffar på det svenska rekordet, vad kräver du av dig själv här? Men jag hoppas kunna stöta på min personliga högsta toppnivå. Och gör jag det så tror jag det kan räcka till final. Och det är målet. Hur är formen? Formen är bra. Jag känner mig i bra form och det är bara att slipa lite till på tekniken nu sista dagarna innan och vila och vara här i London. Du är en av dem som håller till nere i Växjö med kastdemontränaren Vestein Hafsteinsson. Vad är det som gör att han tar fram det bästa ur er, skulle du säga? Han är väldigt engagerad, väldigt duktig, väldigt kunnig och väldigt bra på att förklara och väldigt engagerad. Hur ser ett träningspass ut om du skulle måla lite och berätta? Vad menar du? Ja, hur han är, liksom humörmässigt, säger han till dig på skarpen om du inte gör exakt som han säger eller hur? Jaha, hur ser det ut? Nej, men han är hård men på ett bra sätt och han har höga krav och det är bra för att det tar fram det bästa ur andra människor med, tror jag. Är du bra på att göra som han säger? Är du en duktig adept? Det vet jag inte riktigt, men jag försöker alltid göra som han säger i alla fall.